Ja, Fast hon okej. sitter bredvid. Ja, Sofia, jag såg Sofia var ute och körde i Richmond. Jag hoppade med. Jag körde ride with med Sofia, men jag sitter inte på någon cykel, så jag vart stillastående där i ett hörn också. Ja. Men vad kul. Ja, Sofia får gärna kolla. Jag la upp länken i gruppchatten, men jag kan lägga upp den. Du fick den i B-chatten också. Säkert. Jag kollar på en du körde i Richmond förut bara så. Coach är överallt, vet Coach du. överallt. Han var ute och testade banan lite för att känna backarna. Backa innan. Ah, härligt. Men vilken level är hon på? För hon hade ju bara Swift aluminiumramen. Eller standard. Ja, hon har kommit långt nog för att kolla på det och så sätta en ny ram. Japp. Avatar. Det låter Jag skickar en bra. länk från Swift Insider som bara tittar lite på. Ja, Jocke, du får nog dra känsligheten faktiskt lite till vänster, för den klipper av lite för mycket på dig. Så man hör när du pratar sammanhängande, då hör man dig, men när du tar det andrum, då stänger den av lite någon sekund. Testade någon millimeter där så ser vi om det hjälper. Ja, det var bättre. Härligt. Så. Tio minuter kvar till start. Härligt. Vi ska få in lite flera på Discord och i startfållan. Nu hoppade Anders Jönsson in. Vi har Erik Hellström inne, Jocke Sjögren. Kommer vi få med Christer Selis också, va? Jag ska kolla. Och Malene Bjärhed har anmält sig också. Kul! Fan vad roligt. Ja, är det rotmos, Anders? Ja, något sånt. Tja på er. Tjena, Ja. tjena. Tjena. Vi ser hur det låter idag. Det låter bra, Christer. Det är det. Klipper av bra, man hör när du pratar i en lugn, härlig, kontrollerad stämma. Med all rätt. Härligt, härligt. Än så länge i alla fall. Ja, det här har vi gjort förut. Kört i A, eller Exakt. hur? Det är Två gånger i faktiskt. alla fall. Ja, alla som är anmälda idag har kört i A tidigare, så det är lite trygghet. Även om det var lite längre sedan Jocke gjort det här. Men Alltså 3 år sedan. Jocke är nervös. Ja, det är härligt. Lite nervositet för att vara med. Och så kommer Jocke bara, okej, det var. Men Jag kommer komma ihåg hur det var. Det är lika ont här som där. nej, men lägg av nu. Om sitter man med så. Jag tror att jag ska kolla på startlistan igen. Det är klart att när det kommer in 20 anonyma swiftare som inte är med på Swift Power så kan det bli lite åka av också. Men det brukar jämna till sig. Ska man ta tron idag eller ska man ta nya Canyon? Alltså, hugget som stucket skulle jag säga. Har du diskhjul? Någon variant? Ja, Ja. då kan du köra Canyon med diskhjul. Testa det. Se hur du känner. Nu ska Men vi ta vänchen kanske för spurten. Jag har inte sett exakt hur de står sig Ja, i den är lite lappen. tyngre. Så jag får slita med ett parken, men har en liten fördel på spurten. Ja, lite mer aero. Ah, alla dessa val. Ja, men huvudsaken är att man väljer något snyggt. Jag ska se hur min ser ut. Hur mycket skiljer det på en cykel på ett varv? Alla jämförelser är gjorda på 50 minuter, så Ja, det är så exakt. svårt att jämföra Då är här. det en sekunds skillnad. Ja. Skillnad om det är en sekund per varv, då kanske det är värt att bry sig lite mer. Ja. Ja. Det jag gillar med att man inte har tron, det är att då kan man se när man har dragit eller inte. Då sätter du sig upp. Ja. Ja, det är ju mycket faktiskt. Tronen så ligger ju ner hela tiden. Men spelar det någon roll i spelet, så att säga? Även draft? Nej. Så.
Nej, det är bara, det är bara att man själv vet hur man ligger till. Ja. Precis. När får man diskur? Det blir väl 35? 37 och 39 va? Eller något sånt där. Ja. Eller typ en liten bit på. 45 kanske. Alltså, jag kommer inte ihåg. Jag kan kolla. En miljon droppar också. Ja, det är det säkert. Men det, svettdropparna är minsta problem. Jag tänker att man har kommit dit så har man. Ja, men exakt. What you get at each level in school. Måste vi se. What you buy at each level. Då scrollar vi ner längst ner här. Level. Level 45. Must buy. Zip 858. Super 9 wheels. Super 9. Är det färgglada eller? Ja, det var det färgglada. Det andra är ju helt. Och sen... Ja, just det. Undrar om de köper det andra diskhjulet då? Jo, där. Level 35. Level 35 och level 45. Super. Vad kostar diskhjulet? Det billiga? Eller det är 40 level? För dig, special price, 1 miljon. En miljon droppar. Ja, 1,075,700 droppar. Och sen... Och sen har du... Inklusive ersättare vart. Ja, det var inklusive. Och sen så Zip 858 då med Super 9 Wheels. Då kostade det 1,5 miljoner istället. Ja, och däremellan när man har cyklat in en hand och droppar den. Ja, det har man garanterat. För det är ju 10 levels på den nivån. Det tar ett tag. Jönsson, vi har lite fläktljud på dig. Discord. Okej. Bara lite grann. Men någon procent är jag precis till höger, så fick du bort det. Nu ser det ut att ha försvunnit, så det är bra. Du kan testa att prata lite, Anders. Ja, detta ska bli spännande, pojkar. Ja, bra. Härligt. Ja, det är kul att det blev sån uppslutning så här eftermiddag. Ja. Ni är 4 herrar inne nu. Nu väntar vi bara på en dam också, så är vi kompletta. Kanske kommer in någon mer och vill... Vara med i Team Car. Vad sa du, Jocke? Skulle hon köra i Amen? Ja. Marlene bangar inte. Marlene har högst watt per kilo av er alla. Här Och så ligger hon på 50 kilo också. Ni ligger kring 80 allihopa. Ja. Hallå Malena. Hej. Hej. Perfekt. 3,5 minut kvar till start. Har ni valt en så aero-cykel som möjligt? Jag tycker det ser bra ut. Nu har vi någon follow-car. Exakt, vem var det? Ah, roligt. Ja, det blir bra. Och, ja men hörni, det blir ungefär, i snitt så får man 3 stycken power-ups på den här banan. Det är väldigt bra att veta. Så att om man liksom bränner iväg sina power-ups i början... Om man liksom bränner iväg... Då får man inte några flera sen, statistiskt liksom. Det är väldigt liten sannolikhet att man får några flera på just de här Crit City Race när det är 16 kilometer totalt. Det är väldigt viktigt att känna till det, för att det är lite tråkigt att inte känna till den regeln. Får ni en aero-hjälm, så behåll den om ni känner att ni sitter med bra i klungan. Släng inte iväg en aero-hjälm i onödan, utan spar den. Det är den absolut bästa power-upen ni kan ha i spurten. Sen är en drafting-van jättebra också. Ett bra ställe att trycka iväg en aero-hjälm är vid graffiti-målningen. Accelerera upp farten innan, tryck iväg den och ha en riktigt, riktigt hög hastighet i 15 sekunder tack vare aero-hjälmen då. Och sen är det bara några sekunder kvar till mål.
Eller så trycker ni en tidigare och bibehåller fart. Hög fart, det går också. Är ni starka så kan ni göra längre spurter. Men sen finns också drafting van, och då kan man ta den från mer än 30 sekunder, och det är vid stora scenen. Ni kommer passera den 15 gånger innan också, så att ni hinner se vad stora scenen är någonstans. Men fjäder trycks lämpligast iväg, i sådana fall om ni får en fjäder så tryck iväg den när ni är i sista svackan i parken, på väg ut ur parken. Då får ni med er den här fjäderlätta känslan upp ur parken, svänger vänster upp på terrassen. Det är fortfarande 3% lutning uppför. Ni får också fjäderlätt känsla när ni accelererar upp lite fart tillsammans med kungan. Så det blir en bra tajmad plats att använda fjädern på. Så har ni koll på det? Erik vill inte ha över 20 minuter idag. Nej, just det. Nej. Kan du sätta fläkten på mig? Ja, det är bra. Ja, sätt på fläktarna och se till att ni är uppkopplade med eran trainer eller bike, pulsmätare, kadensmätare. Nu vart det lite fläktljud på Jocke här, men vi får ställa upp känsligheten sen. Men nu tar vi starten om ni vill. Jag ställer ner den direkt, annars kommer jag klimma av det. Ja, det är bra. Det är fortfarande 15 sekunder kvar till start. När ni har 3-4 sekunder kvar till start, så var uppe och trampa igång då upp i över 400 watt, så att ni kommer iväg bra i starten. Sen kan ni korrigera den upp och ner lite som ni känner för. Nu kör vi iväg, hörni. Härligt. Och sen så kommer ni för långt fram, så kan ni ju skruva ner tempot. Det är helt okej. Men och låt enstaka åkare sticka där framme. Ni behöver inte vara de som är topp 3 eller topp 4, utan lägger de nyss topp 10 någonstans. Och så bara flyt med framåt i hornspåren. Det kommer att gå lugnare senare. Så ni behöver inte stressa fram för fort. Mycket bra. Nu åker vi in i böljande parti, så håll jämnt och bra tryck i pedalerna bara. Låt dem där sticka, de som är längst fram. Låt dem sticka. Men det är bara att det kommer att gå lite snabbare nu ett tag. Bara för att det blir några konkurrenter som vill jaga. Men fall bak lite ni som är i SZ längst fram. För att ni behöver inte vara framme och peta upp farten mera. Det är bara onödigt. Så ja, där är bättre. Mycket bra. Så bara bibehåll tryck. Känner ni att ni kommer fram väldigt lätt nu, så kan ni skruva ner tempot lite. Men eftersom att de där som stack drar upp tempot på konkurrenterna, så flyter ni med nu. Jag lovar att ni kommer få vila ner för alldeles strax. Ska åka runt hörnet här, genom Queen of Mountain, King of Mountain-portalen. Och sen ska vi åka ner för. Och då får ni vila, får ni skruva ner tempot. Bra Jocke, fortsätt 10 sekunder till va Jocke. Kicka till så du kommer upp i draften här nu. Nu kommer du in i draften Jocke, så behöver du inte trycka så hårt. Bra Jocke. Här får man lite vila liksom, men bibehåll ett litet tryck så att du ändå utnyttjar tillfället till att komma fram. Det kommer gå lugnare och lugnare varje varv. Det är bara första och andra varvet som är så här jobbigt. Första varvet är jobbigast av allt, men nu ser ni, nu är utbrytarna inhämtade. Det betyder att det kommer bli lugnare tempo på hela klungan. Så nu kan ni götta in er i klungan, slappna av, ha fyra hjul eller cykellängder fram till täten, så får ni jätteskön draft. Vila, vila, vila. Låt enstaka åkare sticka där. Vila nu, hitta lite återhämtning. Bra. Det kommer gå lugnare och lugnare. Och sen, vi har lite koll på Levine. Han är en lätt junior, men jag menar, han kan inte trycka iväg så mycket med sina absoluta watt. Han har låga absoluta watt, så det ska inte vara något problem för oss. Han behöver långspurt om han ska klara idag. Ja, ja, ja. Men det ska vi hålla koll på liksom. Men det är långt kvar tills dess. Som nu märker ni att ni får power-ups då. Och så använder ni power-ups om ni får en aero-hjälm och sitter bra i klungan, sparar den. Får ni en drafting van kan ni använda den var ni vill nu. Alltså när ni vill, när ni behöver använda drafting van. Och sen så en fjäder använder ni lämpligast i sista svackan i parken. Jag kommer säga till var den platsen är någonstans.
så att ni verkligen kan veta var det är någonstans. För det är totalt onödigt att ha fjädern nedför. Så att fjäder trycks av här nere i den här backen. Här, där trycker man iväg en fjäder. Och då får man lite lättare känsla i kroppen. Man får bättre acceleration. Man kommer fram jättelätt och kan vila lite granna. Snyggt, Malene. Bra, använd power-up som ni vill för att liksom släta till det lite och få lite lättare just. Och sen kommer ni få nya power-upsen. Och det är bara de här tre power-upsen som man kan få i det här loppet. Det finns inget ghost eller burrito eller något sånt där, så att ni är med på det. Götta in er nu i nedförsbacken och njut av en härlig draft nedför. Bra jobbat. Snyggt, till och med lite supertack på Jönsson där. Riktigt bra. Bra. Bra Jocke, bara upp i rygg. Det kommer gå lugnare, efter andra varvet kommer det gå lugnare. Så jävla bra Jocke. Alltså trägen vinner, så ligg bara och drafta. Du kommer, pulsen kommer stabilisera sig, det kommer att gå lugnare. Så, vila lite nu. Och höj blicken och titta framåt bara liksom och se att ja, det... Jag har koll på... Så jäkla bra. Jämnt och bra tryck bara. Bra. Riktigt, riktigt bra. Det lönar sig att få ligga med i klungans bakre kant. För då får ni draft hela tiden. Så står det close the gap. Bara skruva upp tempot lite, kom in i draften, släpp av på tempot direkt så fort ni är inne. Sådär ja, bra, bra Jocke. Så, snyggt. Så det inte blir för mycket jojo-åkning fram och tillbaka, utan ligg kvar här, ha lagom tryck, för här kommer ändå tempot att höjas liksom. Snyggt Jocke, du är stark. Och så bara ligga, du ligger i superbra draft nu, så du behöver inte köra snabbare. Men nu kommer det komma andra bakifrån och öka tempot. Och då ligger du redan i framkant och kan fade-climb bara upp för den här parken. Alltså falla bakåt medvetet lite bak i fältet hela tiden. Så jäkla bra kört. Det går upp för mer än det går ner för hela vägen här. Så nu är ni snart uppe, det är bara att kicka till lite till. Här kan man börja skruva ner tempot lite. Sitter man med lite lugnare. Just övergångsstället eller de här fanorna på höger sida indikerar ganska tydligt att nu är ni uppe på terrassen. Här blir det ganska meningslöst för någon annan att försöka skicka. Det här gäller att samla ihop fältet. Bra jobbat! Det är någon som har jättemycket ljud i bakgrunden. Ja, det är fortfarande från Jocke, lite brus från din... eller Discord. Så, men när du har tillfälle, om någon kan hjälpa dig, bara dra känsligheten någon procent till höger. Bra, alltså nu är det bra. Härligt. Snyggt hörni. Fan vad ni kan det här nu. Nu har vi åkt 5 kilometer, det är 11 kilometer kvar. Riktigt bra. Så jäkla bra kört Malena, du ligger så bra. Förstår att det går undan, men så varje gång ni kan optimera så här liksom och ligga med i klungan optimalt, ju bättre. Ni sparar ju en watt per kilo på det, och det är ganska gött att ha en watt per kilo lägre genom att inte vara framme och dra någonting. Kom ihåg att växla, eller tryck inte iväg power-up nu, men kom ihåg att ni får en ny power-up varje varv om ni vill, men 3 stycken power-ups totalt på hela racet. Och använd dem smart. Man kan också använda aerohjälm eller drafting van uppför i parken om man tycker att det är jobbigt, för att släta till det lite liksom, om man hänger på snöret. Grymt bra kört. Härligt. Bra Jocke.
Du ser, nu slätar man till lite. Tack vare bra draft så har du 30 sekunders bra draft. Hela vägen upp här nu. Snyggt, Jocke. Jag brukar hålla tryck liksom, Jocke. Lite till. Fortsätt lite till med tryck. Och sen så kan du slå på takten här framme. Kan du börja skruva ner tempot. Snyggt, Jocke. För där, här är folk inte lika angelägna om att trycka på i alla fall. För hastigheten går upp så mycket. Och sen så är det inte långt kvar till backen. Och sen är vi nere på platten igen där det går lugnare. Det är så jäkla bra. Svårare än så här blir det inte. Jävlar vad bra ni kör i A allihopa. Vi är nya A. Ja, exakt. Det har vi sagt sedan länge. B är det nya A. Möjligtvis inte det nya A+, men det är i alla fall det nya A. Snyggt, Celis. Så bra, här är det lätt att komma för långt fram. Och det är bara för att de andra också slår av på takten, men de slår av på takten mycket senare. Så att lär man sig hur dynamiken i kungan går, så vet man att andra kurvan efter backen, där fortfarande läge att ta det lite lugnt för att inte komma längst fram. Viggo snåla, snyggt. Jag är fortfarande under tröskel för det. Ja men eller hur, fan vad bra. Riktigt bra. Vi får lova att utmana Malene på en kuperad bana sen också. Hon är så jävla grym. Så vilken grym träning för henne. Ja, så jävla grym Malene. Alltså ni ska vara superfräscha till spurten sen. Det kommer att bli grymt och jag hjälper er. Jag har kört halvvägs nu, så nu är det bara 4 varv kvar. Riktigt bra. Varven kommer gå lugnare och lugnare. Lite mera punchy på några ställen kanske, men det är bara ifall konkurrenter sticker. Och då låter vi konkurrenterna göra jobbet för att dra ikapp konkurrenter. Vi behöver inte vara de som svarar. Så till exempel när japanen sticker där längst fram nu. Då, ja, låt han sticka. Låt han sticka och låt konkurrenterna dra upp tempot. Ni vet vad som kommer hända uppe på terrassen. Alla kommer ihop igen i alla fall. Det finns inte en chans att japanen orkar hålla här när det blir sån hög hastighet. Så han sväljs in nu. Nu åker ni förbi en varvad åkare också, men det är fortfarande liksom... Sitta med i stora klungan, ha 2-3 rumpor i bredd, det är jättebra. Förstår att det blir lite utdraget ibland, men bara liksom... Ge er inte om ni håller på att tappa lite draft, tryck till lite granna bara. Inte för aggressivt, utan sitt med lugnt bara. Det kommer samlas ihop där nere igen, så sitt med och drafta kontinuerligt neråt bara. Så jäkla bra. Hitta bra draft. Bra. Alla kommer komma ihop igen. Bra Sjögren. Bara tålamod liksom framåt här. För här är det 2% slutning uppen. Men på andra sidan här så blir det nedför. För då sitter du bra i draften nu på Jönsson. Så jäkla bra. Försök att kicka till om ni orkar. Malene och Jocke, bara om ni orkar. Ni kommer komma ihop då. Det var det här rycket som skedde, så... Bra Malene, kicka till. Jocke, du hänger med framåt också, så kör ni. Jag räknar ner åt er. Härligt, den är tuff att ta den här, men kom igen nu. Jag hjälper dig Malene. Kom igen, upp i ryggen på den orangea. De kommer slå av på takten ner, så bara håll i. Okej, jag förstår. Ni lägg dig tillsammans med den orangea där. Kör med den orangea. Härligt, Jocke också. Upp i rygg på Malene, så jäkla bra. Grymt bra kört. Jag förstår, det där varvet gick jävligt fort. 2.27. Det hängde med 5-6 varv, det är grymt. Ja, så jäkla bra. Grymt bra kört. Och nu är bara... Ligg tillsammans där och kör med de andra. Det kommer bli flera som tappar sen. Men nu... Fick ni bara...
häftig wow, att ni satt med fem varv på i A-racet här när de trycker på också dessutom. Jag förstår att det var den här japanen, han trycker på. Det gäller att sitta med i klungan när det blir tempoökning då. Det är svårt att ha två, tre rumpor i bredd när det blir långt och utspritt liksom. Det blir ju att det spricker av lite här och var, men så jäkla bra kört. Men då har vi Celis, Jönsson och Hellqvist kvar i tätklungan och ni andra, ni kör så bra som möjligt, bara träna principen. Nu, Malena och Jocke, ni får utmana varandra lite och den här konkurrenten ni har. Det här drasar så fint här. Ja, det är så skönt när man liksom, när det också får äntligen bli lite lugnare. En fransman som har dragit på ett rejält drag här framme nu, så det är två stycken som har stuckit lite här nu. Ja, just det. Bra, tack. Grymt, Jocke. Eller Magnus. Jag vet inte, mitt internet hackar lite, ska vi få se. Ja, det hade jag, hackande internet i måndags, det var inget roligt. Bra, Magnus är med oss också. Härligt. Ja. Gött. Det är trångt i teambilen nu. Ja, nu är det fan. Ja. Här är graffiti i väggen och härifrån är det 15 sekunders stenhårt spurt till mål om man vill köra den varianten. Annars så kan man komma in med lite högre fart bakifrån och bara njuta av att ha nått en hög hastighet. Det gör ingenting om aerohjälmen tar slut här. Då har ni kommit upp i jättehög hastighet och så kan ni fortsätta. Så att vågar ni trycka aerohjälmen lite tidigare än graffitihjälmen så är ni riktigt smarta. Har ni ingen aerohjälm så får ni köra med det ni har. Har man en drafting band kan man trycka den betydligt tidigare. Och i sådana fall gärna vid eller strax innan stora scenen. Riktigt bra kört hörni. Konkurrenterna bränner sina power-ups nu. Är det någon av er, Erik, Christer och Anders, som kan säga vad ni har för någonting i power-up? Ja, det är hjälm. Ja. Jag har draft, vän. Japp. Bra. Vilken hjälm på första varv. Ja, vad bra. Okej, Christer har hjälm. Erik har drafting, vän. Erik har hjälm också. Och Anders har drafting band. Christer har noll. Christer har noll. Okej, vi får se om du får någonting nästa varv då. Ja, bra. Sitt bara lugnt. Alltså vi har japanen som sticker igen och kolumbianen. Jag ska kolla på dem lite snabbt på live och se om de ens är med. Ja. De är med, Carl. De är med. Kolumbianen också. Jag hittar inte honom i... Japanen Casabian, han är med. Kolumbianen ser jag inte. Nej, men det samlas ändå ihop sig hela tiden. Bra hörni. Här är stora scenen för de som inte vet det. Här är graffitimålningen. Bra kört, ja. Bra. Riktigt, riktigt bra. Det blir nog sub 20 idag med. Ja, det blir nog det. Ett varv kvar bara. 2.45 på oss. Mm-hmm. Det blir så... Nu är ni koncentrerade här och vi håller koll också. Och kom ihåg det att... Ingen draft. Nej, men... Du kommer få. Vad fick du då? Eller fick ingenting? Ingenting. Nej, men Christer, du är stark i alla fall. Du kommer drafta med de andra. Ni kommer kunna synka det här jättebra. Om vi har en aerohjälm
och en drafting van så ska vi såklart använda oss av det också. Jönsson ska få hänga med de första som går och så ska ni andra kunna drafta med från stora scenen. Och sen så trycker du bara Christer när du vill. Och Erik trycker också såklart när han vill, men han har en air jämn Erik också. Men sitt lugnt nu bara. Det går lugnt. Det är ingen som trycker på. Sitt och vila. Vila. Bra Erik. Vila. Nu är alltså verkligen bara pang musklerna ska ni liksom få spara på nu. Och nu ladda för en spurt. Men det går lugnt och sen så att det är ingen som kan sticka nu ändå. Så bara hitta bra draft. Härligt, vila nedför. Kom ihåg vad som gäller här nu. Här brukar de köra för lugnt här. Nu börjar du veva upp lite här framme. Ja, nu kör några långspurter. Nu kommer tempot att öka, så nu hänger ni med framåt. Härligt, häng med framåt. Häng med framåt och drafta framåt. Gå inte för tidigt, Erik. Bra, häng med. Lägg dig i rygg på den. Bra, Erik. Framåt. Snyggt. Härligt. Så Erik, nu trycker du aerohjälmen Erik. Så ja, nu kör vi Erik. Kom igen Erik, kom igen. Bra jobbat. Snyggt. Bra kört. Fy fan vad ni kommer. Du kommer ta den. Snyggt kört. Bra Christer, bra Jönsson. Så jävla bra kört. Wow, vilken jävla långkörare det blev. Grymt bra kört allihopa. Jävlar vad bra kört. Och det är viktigt att ni inte går för tidigt heller. För ni hade ju inte, det hade blivit en minut spurt hade varit lite väl jobbigt. Ni gjorde riktigt bra. Ja, vi är i kontakt. Ja, grymt Carl. Så jäkla bra. Nu ska vi ta i mål Jocke och Malene sida vid sida. Schweizaren Kohl där 7 sekunder före. 6 sekunder före. Ja, han har bara kört 9 sekunder. Okej. Okay. Nej, ni kan sluta. Bra Jocke. Bra Malene. Jäkla bra, här är stora scenen, 30 sekunder kvar. Kom igen nu, ni är klara, kör. Så jävla grymt. Bra Malene, glömde sista. Bra Malene. Nu är det bara nippa till, kom igen nu, kör. Kom igen nu Jocke. Kom igen nu Malene, hela vägen. Nu seglar du iväg Malene, kom igen Jocke, du tar den där. Kom igen nu Jocke. Kom igen Malene. Bra. Grymt Malene. Snyggt. Jag blev trötta. Så jäkla bra kört hörni. Bra jobbat. Det är så jävla tråkigt det här va. För det är som delay på YouTube jämfört mot när jag hör era röster idag. Och så bara hör jag kikar, ja men de är ju inte ens i scenen ännu. Nej, men jag kan ju inte ha, jag kan inte livesända samtidigt. Jag måste ju ha delay. Annars så vet du. Jag vet. Jocke, fantastiskt bra kört Jocke. Grymt. Är han med oss? Ja. Kan man Jocke andas? Vet du vad Carl? Nu har jag en RPU. Ja, där kom den. Ja, tack för att jag fick ligga i rygg där Jocke. Ja. Så jävla grymma. Aj. Riktigt bra kört. Häftigt att ha så många B-åkare som är med och spänner bågen mot superstarka A-åkare. Alltså A-åkarna försökte vi lite tillfällen och sådär, men vi läste igenom det och vi genomsynade deras försök och satt med i klungan och var med i slutspurten. Riktigt bra. Nu var det en extremt lång slutspurt och den här långspurten är bra att veta om. Den här
kunde jag ju ha sagt också, men samtidigt vad att göra liksom. Det är väldigt svårt att gå med när de trycker så extremt hårt. Samtidigt så ska vi lära oss den också, för att jag har hört om att Jon Wärme kör väldigt ofta den taktiken, att trycka på där alla andra tänker att nu kan det gå lite lugnt, vi väntar i 15-20 sekunder till innan vi börjar förbereda oss för spurt. Då sticker folk. Och det är ju... Är han svag uppförsbacken eller? Ja, precis. False flat, 2% uppförsbacke. Ja, just det. Men alltså, grejen var också att jag måste ändå benämna det, eller säga det, att de som stack blev inhämtade. Så att, alltså, det är värt att veta. Femma. Ja, det är inte värt att gå med dem liksom till varje pris, för att man har... Ja. Det är lite, vad ska man säga, det är klart att de kan hålla. Om det är Jon Wärme så brukar det hålla och dra så tidigt. Men ni märkte att den japanen och den andra som stack, de blev inhämtade på slutet och ja, inte alltid värt att köra så. Man ska väga lagom lite för att trycka de där 2% uppför. Han får hålla kraften på platten. Ja. Japanen kanske är för lätt, så att han kan inte hålla vatten när det är platt. Nej, precis. Han höll i 35 sekunder, sen ner på 5-6 watt per kilo. Då kommer ni andra i 8, 9, 10 watt per kilo. Då går det ganska fort. Ja, dessutom. Ja, bra kört. Bra uppvärmning för ikväll också. Aha, 19 minuter hårt. Ja, riktigt bra. Men Christer, visst var det inte hårt hela vägen för dig? Nej, det är sista två varven. Ja. Ja, första varvet är ganska mastigt också. Men då har man ju... Så länge man inte går över tröskelpuls, man byter en massa syra. Nej, det är sant. Det är sant. Christer, du kör runt på 4,3 watt, Christer. Inte ens i tröskelpuls. Ja. Nej, det är vilken dag som helst som blir bra, känner jag. Men det är väl för att gilla läget. Ja, Malena, du tog båda tröjorna i alla fall. Queen of... Ja, jag var ju själv. Queen of Malta. Nej, men jag har gjort bort lite. Jag var lite trött så jag tänkte superpacka, men jag kunde ju inte det. Och då åkte jag av i utförsörningen. Supertack taktiken, men den kräver ett rejält jävla tryck över krönet och sen så ner i lite supertack och sen går ur supertack ganska tidigt, men jag vet jag ser det. Sen är det svårt när man glider av då, försökte ju trycka i kapp, men det är så få watt så. Vågar inte, jag går hellre ner till 100-150 watt och bara trampar luft. Jag trodde också det skulle vara lättare att köra nedför på Bellap, liksom att det skulle vara att man absolut kunde gå ner supertakt, men jag tycker också att det är lite svårt. Men det är den där taktiken. Vill man gå ner supertakt, då gör man det fullt ut. Då trycker man till över krönet och går ner och ser att hastigheten blir över 58, går ner i supertakt. Men jag vet, Malena, vad du pratar om. För att väga 50 kilo och ligga i supertakt mot alla andra, då tappar man lite fortfarande och den är ingen rolig. Ja, det var lite sent också, så den kom ju inte... Ja, det är ju alltid lite dröjd. Ja. Kanske hade jag hängt med ett varv till annat. Ja, men grymt bra. Du måste ha garderoben full med alla dina tröjor nu. Ja. Den enda tävling du kör får du tröja. Det är därför du börjar lagga. Ja, riktigt starkt kört. Häftigt hur du satt med. Jag förstår också att du låg på över FTP liksom. Grymt. Ja, jag fick ihop 4,4 watt per kilo fast det var avstannande halva. Ja, det betyder en del. Ja, grymt hörni. Ja, men det är bra. Ska jag logga ut här nu? Lagom. Tack för idag. Hej då. Grymt kört alla. Hej då.